Hejsan! Jag heter Christian och jag kan ha gjort ett litet misstag när jag installerade Wordpress. Adressraden blev inte vacker det minsta. Det är nog bäst jag visar vad jag menar. Om vi kikar på min sida här. Så Sidan funkar och sådär. Det är inga konstigheter så sett. Men om man tittar på URLen så är den inte så bra. Faktum är att den är rätt kass. Jag tänkte vi skulle ta och fixa det här så att vi får en URL som å andra sidan är bra. Eh, om vi tar och öppnar Cyberduck. Så ser vi här att eh, här har jag en mapp som heter Här finns min sajt för kursen. Det är ju ganska, ganska dåligt namn på en mapp. Eh, den har svenska tecken vilket är livsfarligt. Och den har ännu värre mellanslag som är superlivsfarliga. Om vi jämför vad den här översätts till i webbläsaren så ser vi här uppe i adressraden att alla mellanslag blir procent 20 och det här A som finns här med, med ett par prickar över och här borta är något O med ett par prickar över. Sådana saker. Det är högst osäkert om det kommer att funka. Jag vill fixa det där. Så. Inne i den här mappen så ligger det en mapp som heter Wordpress. Det där var ju inte så bra heller. Jag vill inte ha slash wordpress i slutet på mitt namn. Så jag tar och börjar med att byta namn på den här. Jag vill att min sajt ska heta exempelvis Kurssajten. Så vill jag att den ska heta. Så jag byter namn på den här. För den, är den som innehåller alla POP-filer och sånt där. Där ligger själva wordpress. Så jag byter namn på den. Och sen tar jag tag i den. Och släpper den. Nu ska vi se här. Vi släpper den utanför. Och Här är lite bökigt för nu håller jag i mappen. Nu ska jag släppa den någonstans. Om jag släpper den här. Då kommer den att landa in i en annan mapp. Och problemet med att det hela... Jag vill ju flytta den utanför. Om jag drar den nästan längst ner här så ser vi att vi får en ram som går runt hela fönstret här uppe. Om jag håller den där. Då vet jag att där, nu släpper jag den i rotkatalogen. Så jag släpper muspeckaren. Och flyttar kurssajten. Nu ser vi här att den här, här finns min sajt för kursen. Den mappen är tom. Så, den kan jag nu äntligen ta bort. Så... Delete på den där mappen. Jag har ju nämligen nu en mapp som heter just kurssajten. Och där ligger min sajt. Jag har nu gjort mig av med den här underkatalogen. Om vi tittar på hur det ser ut. Så kan det vara praktiskt att surfa till min hemkatalog sådär. Och här ser jag att jag har kurssajten. Nu ska vi se om det fungerar. <laughs> Nej, det verkar inte riktigt funka, men jag ser att URLen är bra. Att flytta filerna är första steget som vi behöver greja med. Jag kommer ihåg adressen här uppe, för den ska vi pillra på nu. Jag öppnar POP med admin och loggar in där. Så, jag är i POP Admin. Jag ska nu pillra lite grann med databastabellerna för att ställa till det här på ett bra sätt. Men vilken tabell är det jag ska greja i? Ja. Om vi tittar på CyberDac så har vi där en wp config fil. Om vi tar och öppnar den där wp config filen i en texteditor så ser jag att tabellprefixet är CMS 200 understreck. Det kan mycket väl vara så att jag nämligen har flera WordPress-installationer och andra databaser och så vidare på den här webkursservern, men då behöver jag ju veta vilken av tabellerna som jag ska in och pillra i. Nu ser jag här att tabellprefixet är CMS 200, så då vet jag vilken som jag ska pillra i. Nu kan jag stänga den där. Och... Ta mig in i POP med Admin. <kör> Precis som jag sa så finns här massvis med tabeller som jag har. Ni kanske har färre eller andra, vad vet jag. Men tabellprefixet som vi ska greja med är CMS200 understreck. Här är de tabellerna som utgör Wordpress. Det finns en som slutar på options, så i mitt fall så heter prefixet CMS200 understreck. Och sedan finns det en tabell som heter options. Den klickar jag på. Här får jag då upp massa olika saker. De två första raderna vill jag greja här. Vi ser att site-URL och Home har några konstiga värden. Jag vill ändra de värdena till den riktiga URL-en. Så jag surfar till den adressen som jag har, den som jag faktiskt har nu för tiden. Om vi, om vi tittar på hur det ser ut i rotkatalogen så har jag här kurssajten. Och det är där min Wordpress ska ligga. Den URLen kopierar jag. Hoppar in i POP med admin. De här två första raderna de ska jag ändra så jag trycker redigera där. Här har vi värdet och det är helt felaktigt. Så jag tar och suddar bort allt som står där. Och klistrar in den riktiga värdet som ska vara där. Här har vi platsen där min Wordpress finns. Jättebra. Scrolla lite grann och klicka på kör. Nu var halva jobbet gjort så vi tar den andra tabellen. Sudda bort allt som står där och klistrar in det riktiga värdet. Det ska, det ska alltså vara samma värde på första och andra raden. Trycker på kör även där. Nu ser vi här att SiteURL url och home har fått de här riktiga adresserna som vi har där. Så där om vi återvänder till webbsajten. Nu har vi uppdaterat i databasen, så om jag trycker på reload i webbläsaren ser vi mycket riktigt att allting laddas precis som det ska och jag har nu ändrat URL. Och ändra URL gjorde jag dels genom att jag i CyberDuck flyttade filerna så att filerna landade på ett sådant sätt som jag vill ha dem. Jag vill ha ett namn och i det här namnet, i mappnamnet, ska alla POP-filer finnas. Och Det var ena saken som ändrade och andra saken som ändrade var att sätta den här URLen som vi hade i, i tabellen som heter någonting med options. Och de två första raderna i options tabellen, site URL och home, de ändrade vi på. Och vips så har jag en mycket trevligare, snyggare, renare, fräschare och enklare URL att komma ihåg. Det var exakt det jag hade hoppats på att vi skulle kika på. Så, om du känner att du har en konstig URL, en URL som kanske innehåller ”Gud svenska tecken eller ännu värre mellanslag, så vet du precis hur du ska ändra och varför du ska ändra. Tack för mig!